bra. Ska vi ta och börja? Mitt namn är Victoria Nilsson och jag är ordförande för Fria Moderat Studentförbundet. Men idag är jag här som moderator för detta utmärkta Timbro-seminarium som kommer att handla om en rapport som Mattias Lundin har skrivit. Och det handlar om ett eventuellt framtida demokratiernas förbund. Och först så kommer Mattias att presentera rapporten. Sen har vi två panelister som kommer att ge sina tankar och funderingar kring det Mattias har skrivit. Och sen öppnar vi upp för en allmän debatt och diskussion i publiken. Men först av allt, Mattias har då varit riksdagsledamot för Folkpartiet och är nu oppositionsråd i Norrköping. Han har ett brinnande intresse för amerikansk politik och har bland annat skrivit en skönlitterär bok eller thriller på temat. Du driver också bloggen amerikanskpolitik.se. Du har motionerat 2012 i Sveriges riksdag om ett införande av ett demokratiernas förbund. Men ännu viktigare så har du skrivit en rapport om det här på Timbro. Och ja, varsågod. Tackar så mycket. Ja, det blev avslag på den där motionen i riksdagen. Ni hade kanske noterat annars om det hade gått igenom. Jag ska bara säga att den här rapporten som ligger utlagd här, skrivaren har ställt till det. Vi är enat som att skylla på skrivaren i alla fall. De sista 10-15 sidorna fattas, så att den slutar lite abrupt här, rapporten. Men den pdf-version som kommer upp på nätet kommer även att innehålla de sista 15 sidorna. Så det blir lite cliffhanger för er där. Men jag tänkte att jag skulle gå igenom det mesta här när jag snackar här, även om det blir naturligtvis en förkortad version. Vad roligt att ni är här, så många. Det här är en viktig fråga att fundera kring, som jag har gjort i många år. Så det var väldigt roligt att få skriva en rapport om det och tänka lite mer kring det hela. Om vi börjar här. Världens värsta mördare. Jag tror ni kan säkert ganska lätt räkna upp ett antal av dessa. Stalin, 43 miljoner, cirka hade han ihjäl. Mao Zedong, 38 miljoner. Hitler, 21 miljoner. Chiang Kai-shek, 10 miljoner. Så finns det ett namn till där på 10 miljoner som kanske inte så där, det är automatiskt lätt att komma på. Nu är det möjligtvis några som har tjuvtittat i rapporten här, så då har ni sett det. Men är det någon som kommer på vem det skulle kunna vara? Pol Pot? Nej, han kom inte upp i 10. Han bara några miljoner. Vad sa du? Bra, Fred. Bra, Niklas. Du har inte tjuvkikat. Bra, ja, då var det väldigt bra. Leopold II av Belgien. Svårt att avgöra naturligtvis alla de här siffrorna om de är exakta. Men det som verkar vara den bästa uppskattningen av hur många han dödade eller orsakade deras död var ungefär 10 miljoner människor. Så han ligger på delad fjärde plats i världshistorien. Och det här var han, nu syns han inte så bra där, ser jag. Men Leopold II av Belgien, som sagt, han kallades byggarkungen. Han byggde väldigt mycket, naturligtvis en hel del monument över sig själv, men när Belgien råkade i ekonomiska trubbel så drog han igång väldigt mycket infrastrukturprojekt och så där, höll arbetslösheten nere. Men han deltog också i att bygga det moderna Belgien. Han var ju kung, så han var inte någon envåldshärskare, så han bestämde inte allting, men han bidrog ändå till en hel del reformer i Belgien med rösträtt för män, att barnarbete förbjöds, man fick rätt att strejka. En hel del skolreformer, han jobbade för frihandel och som sagt drog igång en mängd byggen. Han är ur den aspekten populär i Belgien än idag och skapade det land som har den stad som är en av världens idag huvudstäder. Han bildade också någonting som man kallade Internationella Afrikasällskapet och använde sig där av den berömde upptäcktsresanden Henry Stanley, som åkte runt och fick befolkningen i stora delar av Afrika och det som blev belgiska Kongo att skriva över land till Internationella Afrikasällskapet. Vid Berlinkonferensen i slutet på 1800-talet,
då de europeiska länderna delade upp mycket av Afrika mellan sig. Då var han där och lobbade för att det här internationella Afrikasällskapet skulle få ta hand om Kongo. Och alltså inte skulle inte tillhöra någon nation, utan det skulle tillhöra ett sällskap. Och han drev det här och Stanley drev det här åt honom som ett filantropiskt projekt. Och det skulle vara, han fick med sig USA bland annat på det här genom att säga att här skulle råda liksom fri kapitalism, företagsamhet, frihandel och så vidare. Det här kommer bli paradiset på jorden. Ni ska se vad det går att göra av detta ställe. Så han fick det faktiskt. Staten Kongo, eller fristaten Kongo som det kommer att kallas, kommer att tillhöra internationella Afrikasällskapet som dominerades eller kontrolleras helt av Leopold den andre. Så ett land 75 gånger så stort som Belgien idag kommer att tillhöra honom personligen. Nästan 5 gånger så stort som Frankrike är området. Tillhörde honom personligen. Och då kan man ju tänka då att när han hade varit med och medverkat till så pass mycket bra saker i Belgien, så kanske han skulle göra en hel del gott i Kongo. Det här skrevs om honom i början på 1900-talet. Listen to the yell of Leopold's ghost, burning in hell for his handmaid host. Hear now the demons shackle and yell, cutting his hands off down in hell. Han började utvinna massa råvaror ur Kongo. Framförallt gummi. Och de satte upp väldigt höga kvoter av gummi som skulle utvinnas. Och hans polis där på plats var de som skulle se till att detta utvanns. Men de här kvoterna var så höga att det var fysiskt omöjligt att få ut så här mycket gummi ur landet. Och då började de här befälen inom polisen började straffa de andra poliserna för att de inte lyckades piska befolkningen tillräckligt hårt för att få ur tillräckligt mycket gummi ur landet. Och för att de här poliserna skulle bevisa för sina befäl att de verkligen hade tagit tag i den här slöa lokalbefolkningen, så behövde de visa upp det. Det räckte inte att de sa det, utan de började döda massa folk för att visa detta. Men det blev väldigt otympligt att visa upp massa döda kroppar och släppa runt för de här befälen. Så istället för att visa upp döda kroppar så högg man av folk händerna. Så istället för gummi så började det skördas händer i Kongo. Korgar, man la dem i korgar och fraktade in dem för att visa upp. Titta hur många här nu vi har dödat. Hundratals, tusentals korgar med händer. Så istället för att skörda gummi så skördar man händer i det här landet. Och då kan man ju fundera, vad var det med den Leopold? På hemmaplan var han en ganska bra kung. Och här var han en av världens värsta mördare. Och jag tror att svaret på detta är naturligtvis säkert komplicerat, men i grunden handlar det om demokrati, tror jag. Demokrati är en fantastisk uppfinning på det sättet att det tvingar makthavarna att bete sig ganska bra. De måste göra bra saker för folket för att bli omvalda, för att få makt. Långt ifrån perfekta, men det är ändå liksom den grundmekanism som demokratin. Och exempel med Leopold är naturligtvis extremt, men också väldigt tydligt i detta. Jag har ett annat, lite mer aktuellt exempel i rapporterna också som ni kan läsa. Och att det är så här i demokratierna kan man se om man tittar på hur det är att bo i en demokrati. Det är oerhört högt välstånd i de demokratiska länderna. I FNs, när de tittar på de länder med bäst välstånd, så finns det 47 länder som kvalar in i kategorin Very High Human Development. Och bara 4 av dessa länder är icke-demokratier. Av världens 20 största ekonomier så är 17 demokratier. Och den första icke-demokratin kommer på plats 13 i denna lista. Det är också så att du får kolla i rapporten. Jag behöver inte räkna upp dem här. Det är också så att inga folkmord i
demokratier. Professor Rudolf Rummel, som jag nämner här, och som finns i andra böcker här på Timbro också, har forskat väldigt mycket kring detta, just kring makt och maktkoncentration. Och om demokratier krigar med varandra. Men just när han tittat på folkmord så har han sammanställt dessa världens värsta mördare och tittat också på olika regimer genom historien, hur mycket personer de har dödat. I den siffra han har kommit fram till från åren 1900 till 1988 så dödades ungefär 40 miljoner människor i krig och 169 miljoner i olika former av regimers dödande av sin egen befolkning, democide som man kallar det, folkmord, massmord, annat dödande av den egna befolkningen. Så att alltså mycket, mycket större dödande av sin egen befolkning än i krig. Av denna siffra 169 miljoner så står icke-demokratierna för över 99% av dödandet. Det demokratiska dödandet är i huvudsak just i kolonier där de inte hade ansvar direkt för de medborgare som de gjorde sig herrar över, även om de var demokratiska på hemmaplan, precis som Leopold. Inga krig mellan demokratier. Det finns en mängd olika studier. Den första riktigt stora kom under andra världskriget, A Study of War, som har tittat på alla krig mellan 1789 och fram till 1942. Och då var 438 nationer inblandade i 116 krig. Inget av dessa krig var mellan demokratiska länder. Och det här har visats i en mängd olika studier att demokratier krigar inte med varandra. Det är inte heller någon svält i demokratier. Nobelpristagaren Amartya Sen har ju bland annat forskat och skrivit en del om detta. Och det han kommer fram till där i sin forskning säger också en hel del om demokrati, att det inte, man tänker ju, eller när jag var liten och såg bilder från Etiopien och sådär, då fick man ju liksom bilden av att det hade varit svält där, och det var därför man hade så lite mat, man var så fattiga och så. Men vad sen har kommit fram till är ju att visserligen så kan det ha varit svält och så, men det är inte egentligen brist på mat, utan det är att maten inte kommer fram till dem som behöver äta den. Och det sker bara i icke-demokratier, det sker inte i demokratier. Det har skett fruktansvärda torkor och så vidare även i demokratier, men demokratier fixar sådant. För i demokratier behöver ledarna bli omvalda, och har de ihjäl sina medborgare eller svälter ihjäl dem och så vidare, så är det väldigt svårt att bli omvald. När jag var i Nordkorea här förra året så gick jag faktiskt upp lite i vikt. Vi var där några stycken från riksdagen och åkte runt. Varenda gång så var det tre eller fyra rätter som skulle ätas. Vi hade en middag med partiets utrikesminister. Då var det 13 rätter. Det finns gott om mat i Nordkorea. De som bor i huvudstaden där har inte på något sätt några lyxliv. Men de är de mera regimtrogna personerna. Och de har ändå mat och husrum, medan stora delar av befolkningen svälter. Så man vet i Nordkorea både hur man producerar mat och hur man levererar den, men man väljer att inte göra det över hela landet. Dagens världssamfund skapades 1945, framförallt i bildandet av FN. Och därefter ett antal sidoorganisationer till FN, men också andra organisationer som vi har, som vi idag kallar vårt världssamfund. Det bildades med det tydliga syftet att undvika tredje världskrig, ganska naturligt när man precis höll på att avsluta det andra världskriget. Och då var det just viktigt att få alla världens länder, framförallt världens supermakter, att sitta tillsammans och diskutera för att undvika detta istället för att det skulle upprepas igen. Det är baserat på principer som går ända tillbaka till Västfaliska freden på 1600-talet om nationalstatens suveränitet, som finns skrivningar om i FN-stadgan, om att alla länder är likställda oavsett om de är
demokratier eller diktaturer eller någonting däremellan, så är alla länder likställda. Det här har ju lett fram till en del problem, denna nationella suveränitet som man hänvisar till, och det tycker jag, och det är ett av grundskälen till att jag tycker att man behöver bilda en annan organisation, Demokratiernas förbund. Man i efterspelet till folkmordet i Rwanda och slakten i Srebrenica så skrevs två rapporter som kom 1999. Och Kofi Annan då, generalsekreteraren, när han presenterade dessa rapporter i samband med den diskussionen, så ställde han den här frågan: If humanitarian intervention is indeed an unacceptable assault on sovereignty, how should we respond to a Rwanda, to a Srebrenica? Hur ska vi, om den nationella suveräniteten är det liksom viktigaste, hur ska vi då svara på de här folkmorden? Om inte vi får lägga oss i, om andra stater inte får lägga sig i andra staters inre angelägenheter, vad ska vi då göra åt dessa situationer när vi ser dem uppkomma? Det var den frågan han ställde. Ur detta har det vuxit fram ett svar som kom i en rapport 2001 om ansvaret att skydda, responsibility to protect, där man börjar omdefiniera den här nationella suveräniteten och säger att den baseras på att man ska skydda befolkningen. Klarar man inte av att skydda befolkningen så upphävs den nationella suveräniteten, och då faller ansvaret på att skydda befolkningen på världssamfundet istället. Och den här rapporten har fått ett mycket, mycket stort genomslag. Det här är nu inskrivet i vissa former som olika dokument som just FN har tagit. Och Madeleine Albright, tidigare utrikesministern i USA, skrev här i en rapport tidigare i år om detta, att det här konceptet har haft en oerhört stark, varit på oerhört stark frammarsch de senaste 10 åren, men som hon skriver, i teorin. Länderna skriver under på detta, men som mycket annat som står i FN-stadgan till exempel, så lever man inte efter det tyvärr. Men det är i alla fall ett framsteg som har gjorts. Och jag skulle säga att det är denna tanke, ansvaret att skydda, som bör vara grunden för ett demokratiernas förbund. 1945 då, när FN bildades och nuvarande världssamfundet bildades, skapades, så fanns det ett 20-tal demokratier i världen. Idag enligt Freedom House så finns det ett 90-tal fria länder. Vi har en helt annan värld idag än vad vi hade då. Och då tycker inte jag vi kan fortsätta i precis samma världssamfund som vi hade då, utan vi måste ju fundera på vad ska vi skapa de kommande åren. Och då ska man tänka på att de här 90 länderna tillsammans har ju de här demokratierna har tillsammans ett enormt inflytande. Om de samordnar sig så kan de åstadkomma otroliga förändringar. Och det tycker jag man ska göra i ett demokratiernas förbund, att organisera sig. Och vad ska ett sådant förbund göra? Ja, det övergripande är att bevara, utveckla och sprida demokrati. För vi ser nu att, visserligen är vi uppe i 90 fria länder nu, men det har legat på den siffran lite upp och lite ner under ett tag nu. Och senaste rapporterna från Freedom House ser vi att fler länder rör sig och blir mindre fria än vad länder som blir mer fria. Så att demokrati är ingen självklarhet, att det bara fortsätter att sprida sig och bevara sig. Vi ser i vårt närområde i Ungern hur demokratin är på väg tillbaka till exempel. Så det blir den övergripande viktigaste delen av i ett demokratiernas förbund. Jag tror man ska i alla fall inledningsvis jobba med tre huvudsakliga områden. Dels öka det ekonomiska välståndet inom förbundet, vilket kommer vara ett stort, bland annat via frihandel, vilket kommer vara väldigt lockande för många länder som står där på gränsen att ansöka om och komma med. Jag tror man behöver ett säkerhetspolitiskt samarbete, bland annat med huvudsyftet att förhindra folkmord. Och då är inte militär intervention det första man gör, utan naturligtvis det sista. Det viktigaste är det förebyggande arbetet. Sen finns det ju en mängd gemensamma utmaningar som vi har i världen. Vi skulle sitta här hela kvällen och rabbla upp dem. Och det här kommer variera över tid.
Så där får man anpassa efter den tid man är i vad som behöver hanteras just då, där demokratierna har en viktig roll att spela. Men jag tror inte att detta ska vara någon federation eller så, utan ingen överstatlighet. Det är inte man kan ju misstänka när man står här som folkpartist att det är ett nytt, eller att det är världs-EU som jag står och föreslår här, men det, ni kan vara lugna, där det är inte. Medlemmarna, och här kommer ju fullvärdiga demokratier, och det är ju väldigt lätt att säga och väldigt lätt att skriva, men vad exakt är en fullvärdig demokrati? Det skulle vi kunna ha många, många seminarier omkring vad som exakt är detta. Men jag skulle säga att landar i att det inledningsvis skulle vara ett 70-tal länder. Det får inte bli någon liten rikemansklubb bara för västländer. Det får inte heller vara så brett att det kommer med länder som har uppenbara demokratiproblem. Men det är viktigt att när man kör igång detta, att man ganska snabbt kan expandera och att man jobbar på det sättet. Men i fullvärdiga demokratier så ingår det naturligtvis fria val, att man respekterar mänskliga rättigheter, att maktskiften sker också i praktiken och att beslut som tas också måste genomföras i praktiken, plus en mängd andra faktorer. Själva organisationen tror jag helt enkelt man kan göra som många andra internationella organisationer. Man har kanske en generalsekreterare, man har permanent representation, man har toppmöte för regeringschefer och så vidare. Det är inte tänkt som någon liten hobbyförening utan som ett riktigt tungt samarbetsorgan detta. Och sen det kanske viktigaste i allting där som bara står i ett ord, revision. Jag tror att, och den här revisionen ska vara det ledande centret för kunskap kring demokrati. Att utvärdera världens länder, både de som är med i demokratiernas förbund men andra. Den kommer vara en väldigt viktig del, spela en väldigt viktig del i de länder som vill ansluta sig till ett demokratiernas förbund, att utvärdera deras demokratiarbete och framförallt och inte minst att utveckla de länder som är med i demokratiernas förbund, hur deras demokrati kan förbättras. Även om man liksom får en perfekt rating från Freedom House eller någonting sånt där, så betyder det inte att demokratin är fulländad i de länderna. Det finns ju fortfarande väldigt mycket att göra. Och jag tror att revisionen kan vara början på detta förbund. Att man börjar med revision och bygger upp en sådan kunskap och sedan går över i en fungerande organisation. Finns då inte detta redan, säger en del. Jo, det finns en organisation som heter Community of Democracies. Det är Maria Leissner, generalsekreterare sedan några år tillbaka. Och tanken där är väldigt god. Problemet är bara att det är flera icke-demokratier som är inblandade i det här. Inte i den innersta klicken som styr Community of Democracies. Men som har skrivit under den här Warszawa-deklarationen, som är en väldigt bra deklaration. Men det är 106 länder som har skrivit under den. Och det finns inte 106 länder i världen och fanns inte det för 10 år sedan heller. Det är sådana länder som Egypten och Bangladesh, Jordanien och Kuwait och Marokko och sådär som har skrivit under detta. Och det är väl jättebra att de skriver under detta, men de efterlever ju naturligtvis inte. Och då känner jag direkt att då har man begått det misstaget som jag tror är väldigt farligt om man ska bilda en sån här organisation. Men det kanske går att städa upp den här organisationen och utveckla detta till ett demokratiernas förbund. Det är mycket möjligt, men då måste man dra en hård gräns mot diktaturer och icke-demokratier. Till sist, min huvudpoäng med detta, det är att demokratin som vi har, den är ingen självklarhet. Det kan kännas så, speciellt när man är i kommunpolitiken, att liksom detta kan ju aldrig någonsin förändras åt något håll, för ingenting händer förändras i kommunpolitiken. Men som vi ser runt om i världen så många länder rör sig i en icke-demokratisk riktning. Det kräver ett aktivt arbete hela tiden att bevara demokratin och att utveckla demokratin. Men framförallt är att om demokratierna börjar samarbeta mycket bättre i världen, även om demokratierna de är långt ifrån överens om allting, men vi delar i alla fall en gemensam värdegrund. Och tillsammans kan de här demokratierna, välorganiserade, kan de få en större påverkan på världen de kommande 100 åren än vad någon annan organisation har haft i världshistorien. Och vi måste lämna det
världssamfund som bildades 1945, fundera på hur vi ska formera världssamfundet de kommande 100 åren istället. Det här handlar inte om att ersätta FN med ett demokratiernas förbund, utan att utveckla det vi har nu vidare. Men då är det demokratierna som är så starka idag som ska vara den huvudkraften i att utveckla världen och inte låta diktaturerna ha ett lika stort inflytande över detta. Tack. Tack så jättemycket, Mattias. Då öppnar jag först och främst upp för kommentarer från Jesper Bengtsson. Jesper är chef för Arbetarrörelsens tankesmedja. Han är också chefredaktör för tidningen Tiden och tidigare chefredaktör för Omvärlden. Varsågod. Du ska ha mycket. Är den på? Ja, den är på. Vad bra. Ja, hejsan allihop och tack för att jag fick komma hit. Det är väldigt roligt att vara här. Jag pratade med dig förut här om att det var ganska många år sedan jag var i panelen på ett Timbro-seminarium. Det var fortfarande på Grev Turegatan när kontoret fanns där och jag tror att det säkert var 10 år sedan. Jag är alltså chef för en tankesmedja som heter Arbetarrörelsens tankesmedja. Ganska nybliven chef för den. Har tidigare under ganska många år varit opinionsjournalist och journalist och är väl egentligen mer van just nu att befinna mig i moderatorsrollen, ska jag säga. Så att om jag liksom faller in i det och börjar ställa frågor till er så blir inte förvånad. Det kan hända att jag liksom av ren vana gör det. Det var väldigt roligt att bli inbjuden till just det här för att jag har i mitt skrivande ägnat mig väldigt mycket åt internationell politik, FN-frågor, utvecklingsfrågor och andra frågor som ligger nära det här området. Jag har några kommentarer till att börja med. Dock inte alltid så smickrande. Jag tycker ansatsen i hela det här rapporten och i det vi har hört här tidigare är oerhört bra, oerhört intressant. Jag delar helt uppfattningen av demokratins fördelar. Jag delar helt uppfattningen av kritiken av dagens FN-system som är problematiskt. Även om du inte kommer in så mycket på det så finns det liksom som en underliggande ton hela tiden. Svårigheten att faktiskt ingripa när mänskliga rättigheter kränks grovt i enskilda länder. Men jag har oerhört svårt att se varför just ett demokratiernas förbund skulle lösa de problem som du målar upp i den här rapporten. Och i många fall så är jag faktiskt rädd för att en sån organisation till och med skulle förvärra dem. I bästa fall, jag var en gång i tiden, jag har aldrig varit riksdagsledamot, jag har aldrig suttit i ett kommunfullmäktige, men jag var en gång i tiden ungdomspolitiskt aktiv i min hemkommun Lidköping och vi lyckades då få in en motion till kommunfullmäktige genom en annan ledamot där vi föreslog att Lidköping skulle bli en kärnvapenfri zon. Vi lyckades faktiskt, till skillnad från din motion om demokratiernas förbund i riksdagen, så lyckades vi faktiskt få igenom det här. Så Lidköping är sedan 1983 ungefär kärnvapenfri zon. Det var väldigt godhjärtat och väldigt vackert tänkt och helt poänglöst. Och jag är lite rädd för att tankarna på ett demokratiernas förbund är det också. För det första, jag har väldigt svårt att se att FN skulle bestå om man inrättade ett demokratiernas förbund. Alltså alla de länder som du målar upp att demokratierna har problem med i sin utrikespolitik skulle ju inte få vara med i demokratiernas förbund. Kina skulle inte vara med. Ryssland skulle inte vara med. På goda grunder förstås, för de är inte demokratier. Men vad skulle de då göra vid inrättandet av ett demokratiernas förbund? Jag var för ett antal år sedan så blev jag ordförande för en organisation som heter Reporter utan gränser. Och vi engagerar ju oss väldigt hårt i Dawit Isaaks fall. Och när jag var nyvald ordförande där och inte tidigare särskilt aktiv i organisationen så tänkte jag jag kan gå upp till Eritreas ambassad där och försöka spela lite naiv och liksom fråga dem så där allmänt hur de ser på fallet och så där. Och det allra tydligaste som kom ut av det, för det jag hade med mig var att man kanske kunde använda biståndet från EU som påtryckningsmedel. Det som kom ut av det var att förstemannen där på ambassaden sa att vi bryr oss inte ett dugg om vad Sverige gör. Det är helt ointressant.
Vi har nämligen så fantastiskt goda förbindelser med Iran och Kina nu för tiden. Och vi är så glada, inte över den svenska regeringen, men vi är så glada över ett svenskt bolag som just har engagerat sig hårt i Eritrea, nämligen Lundin Oil. Det var liksom beskedet. Men vad den svenska regeringen säger är ointressant. Och den attityden öppnade faktiskt ögonen på mig. För att jag tror att det är en oerhört stark trend i världspolitiken idag. Att de länder som faktiskt inte vill närma sig en demokratisk utveckling, de håller på att formera sig till någonting som faktiskt liknar ett intresseblock. Och ett demokratiernas förbund skulle definitivt förstärka den utvecklingen. Den skulle inte häva den utvecklingen, det skulle förstärka den utvecklingen. Den andra invändningen, den handlar ju faktiskt också om hur demokratierna fungerar. För det är ju inte alldeles självklart att de demokratier som då skulle ingå i ett demokratiernas förbund skulle plötsligt bli mycket bättre på att värna mänskliga rättigheter och skydda mot folkmord än vad de är idag. De skulle ju fortfarande vara de länder de är idag. Det var ju inte Kinas ovilja som gjorde att världssamfundet inte ingrep i Rwanda. USA var också helt ointresserat av att agera mer än vad man faktiskt gjorde. Kofi Annan slet dag och natt i FN-skrapan. Han var på den tiden chef för de blå baskrarna. Han slet dag och natt för att övertyga någon överhuvudtaget om att ingripa, men ingen var intresserad. Och det är ju inte säkert att intresset skulle bli större. Eller jag tror inte att intresset skulle bli större i ett demokratiernas förbund. Dessutom, som du också skriver som en invändning, och du bemöter delvis den kritiken, men dessutom är det också så att demokratier har ofta väldigt svårt att enas kring vilka insatser som faktiskt är välmotiverade. Det var i huvudsak demokratier i Europa som motsatte sig USA:s invasion i Irak 2003. Med detta sagt så vill jag ändå tillägga att som grundprincip att demokratier i världen bör samarbeta mer för att sprida demokrati. Den grundprincipen ställer jag helt och hållet upp på. Men den organisationsform som du väldigt konkret föreslår här tror jag vore ett misstag. I bästa fall ett godhjärtat slag i luften. Ja. Mattias, du kanske vill svara? Ja. Tror du det? På dessa synpunkter? Ja, några korta kommentarer. En del av de här invändningarna finns med i rapporten. Jag tror dock i den del som är bortcensurerad idag. Men ni kan kolla på nätet sen. Jag ska säga så här att vi kan inte utgå från hur vi ska formera demokratiernas samarbete i världen utifrån om diktaturerna tycker det är bra eller dåligt. Tycker diktaturerna det är dåligt, då kan det ge oss en hint om att nu är vi någonting på spåren här. Om de skulle formera sig mer av att demokratierna formerar sig mer, då får det vara så. För demokratiernas makt i denna värld tillsammans är överlägsen diktaturernas. Ekonomiskt, militärt. Och man har också i den formen överlägsna värderingar som människorna som bor i diktaturerna vill komma åt, alltså de mänskliga rättigheterna. Så att jag tycker du argumenterar väl för att vi ska samarbeta mycket tydligare eller mycket bättre mellan demokratierna. Sen kan man ju fråga sig om det just i den här formen. Jag tror det, att man behöver göra det och inte den här lösa samarbetena som finns och så. Sen finns det ju ett stort problem. Demokratiernas svaghet är utrikespolitiken. Och jag skriver lite om det här i. Där kan de många gånger bete sig riktigt, riktigt illa. Och jag tror att det bland annat har att göra med att utrikespolitiken, där de gör långt bort någonstans, det är inte nära, så nära väljarna på hemmaplan. De kan komma undan med ganska mycket där, hur man använder bistånd för att köpa lojalitet i vissa länder och många sådana saker. Just därför behöver man en organisation som där man går in i gemensamt, där man har ett tydligt syfte om att bevara och utveckla och sprida demokrati, där man tydligt talar om vilka gemensamma värderingar man har.
Det tror inte jag löser problemen så här, men jag tror att man håller demokratierna bättre i schack och att demokratierna hela tiden påminner sig själva om att det är i vårat intresse, vårt främsta intresse är inte de här kortsiktiga uppgörelserna med diktatorer, utan det är att bevara och sprida demokrati. Men alltså, nej, det är förstås ingen invändning att bara för att en diktatur motsätter sig att man bildar ett demokratiernas förbund så ska man inte göra det, självklart inte. Men FNs alla brister till trots, för de finns verkligen, men FNs alla brister till trots så är det, tycker jag ändå, att det är en klar poäng att det finns ett världs- och en världsorganisation där alla länder sitter ner och diskuterar gemensamma problem. Det är en klar poäng att det finns en sån organisation. Du beskrev själv här hur 20 länder 1945 var demokratier och 90 länder 2012, var det så? Under tiden som FN har funnits, det betyder att FN inte är totalt misslyckande att sprida, det är inte bara det som har spridit demokratin, men det har liksom kunnat fungera parallellt i alla fall. Jag är helt säker på att FN blir upplöses om vi får den utvecklingen som du också beskriver här. Demokratiernas förbund bildas, diktaturerna enar sig och samlar sig till någonting alldeles eget. Ni kan ju tänka er själva hur det skulle se ut. Vi skulle få ett nytt kallt krig som skulle få konflikter mellan Ryssland och USA framstå som ett storm i ett vattenglas. Särskilt som liksom, den ekonomiska utvecklingen just nu inte riktigt talar till de etablerade demokratiernas fördel, utan snarare till semidemokratiernas eller diktaturernas fördel. Så är det ju också. Och många av de här länderna som befinner sig i gränslandet, som kanske har en despotisk och diktatorisk regim, men där utvecklingen har gått åt rätt håll under några år, och där det faktiskt där de står och väger. Vart skulle de placera sig? Skulle de då inordna sig i diktaturfållan eller i demokratifållan? Ja, vi kan ju hoppas att de inordnar sig i demokratifållan, eftersom att överlöparna skulle bli ytterst få efter en sån förändring av världsordningen som du beskriver. Så det tror jag inte är någon särskilt framkomlig väg. Om Mattias vill ge ett kort svar så släpper vi nästa. Ja, vi kan ta nästa istället. Ja, okej, då gör vi så. Så då välkomnar vi istället upp Kjell Engelbrekt. Kjell är lektor på Försvarshögskolan och han har forskat mycket om internationella institutioner. Och han har även läst Mattias rapport här idag. Varsågod. Tack så mycket. Naturligtvis har de flesta av mina repliker redan stulits här, så jag får försöka sortera här bland vad jag skulle säga. Men jag uppfattade också att min roll var att inte att försöka avdöma här, utan snarare att också speak against the motion i någonting i den stilen. Men jag måste också säga att det här engagemanget för demokrati och för de här personliga erfarenheterna som du väver in i rapporten, de har jag väldigt starkt sympati för. Och precis som många andra som undervisar om statsvetenskap, så brukar jag själv hämta från mina egna erfarenheter av icke-demokrati från Central- och Östeuropa på 80-talet för att liksom förmedla till ungdomar idag egentligen vad det innebär att leva i en icke-demokrati. Ja, det funkar. Okay. Så ska jag börja om? Du kan fortsätta där i slutet. Okay. Och sen en av de här synpunkterna som du gjorde precis sist här, den här distansen mellan alltså demokratisk politik hemma vid och att många västerländska länder, inklusive då demokratier, alltså bedriver en annan typ av politik långt bort, är också naturligtvis well taken. Det är en väldigt viktig synpunkt. Men med det sagt så, och jag försökte då inte säga upprepa ett stort antal kommentarer här i samma anda som så kanske man kunde hävda att igen i linje med någonting som du skrev här, men som du, jag tror du tog fel exempel, det finns redan inte ett demokratiernas förbund, utan det finns en hel massa. Det finns OECD, det finns NATO, det finns EU, det finns Europarådet. Och till nästan alla av de här demokratiernas förbund så har vi ju en slags vetting procedure, alltså en slags filtreringsprocess. Och jag har ganska bra insikt, jag har forskat om östutvidgningen till exempel. Jag har också en del erfarenheter från hur Europarådet bedrev den här filtreringsprocessen. När länder ville bli medlemmar i Europarådet så var de tvungna att passera ett inte bara demokratiskt filter utan ett rättsväsenfilter. Och så i den märkelsen så finns det här redan
men kanske inte ger upphov då precis till den här typen av polarisering på global nivå, som jag också tror att man kan ha vissa, det finns risker för. Kanske just i den här tidsandan vi lever i idag också på något sätt. Jag har också precis det här intrycket av. Och om man tittar också på hur de här organisationerna har opererat då, EU, Europarådet, NATO, så samarbetar ju alla de med icke-demokratier på olika sätt. Och de dessutom skapar någon slags gråzon. De skapar en gråzon där en övergång kan ske till ett samhälle som är mer kompatibelt med de västerländska, särskilt då i demokratisk mening. Och utan den här gråzonen, utan att man skapar den här möjligheten till övergång, så kan man också igen skapa den här typen av antagonismer och polariseringar. Så jag ser som kanske den största risken i att just dra den här skarpa gränsen vid de här 70-plus länderna. Så det skulle vara min första invändning. Så kanske bara en kort generell invändning är väl... Jag blev lite förvånad för ett tag här att jag kanske har större tilltro till demokrati än vad du har. Alltså, jag tror inte att demokratin behöver stödhjul. Alltså, det finns ju, precis som de här demokratier bekrigar inte varandra som det. Sen får man kvalificera det och säga att demokratier bekrigar icke-demokratier lika mycket som icke-demokratier bekrigar varandra. Så det får man också säga i sammanhanget. Men demokratier avskaffar inte demokratiska system. Så det är nästan lika mycket, om inte mer, av en naturlag än det här att demokrati inte bekräver varandra. Och i det avseendet så kanske vi kan ha en viss tillförsikt om att det inte är så stor risk. För ibland så har jag en känsla av att du tycker att det är värt att skydda. Det är någonting skyddsvärt. Vi behöver skapa en skyddszon här kring demokratierna. Och dessutom så behöver demokratierna kontrollera varandra, fick jag också intrycket av, så att vi verkligen lever upp till de här demokratiska kriterierna långt bort då, när vi driver verksamhet långt bort. Men jag har nog kanske större förtroende till att demokratierna är vitala och att när jag brukar då skilja på kanske nyinrättade demokratier och mogna demokratier. Mogna demokratier som kanske har två generationer på nacken, de avskaffar definitivt inte sig själva. Det finns det inga historiska exempel på. Så det är också ett skäl till att jag inte tror att vi behöver ett sånt här demokratiernas förbund. Definitivt inte för de länder som redan är demokratiska. Mattias? Mm. Ja, det sista tycker jag är en väldigt bra poäng i det hela. Men dels de här nya demokratierna, det är där osäkerheten är. Man ser med Mali till exempel som helt plötsligt kastas tillbaka i icke-demokrati. De behöver en stadig väg in i demokratin och så man kan fånga upp dem om de börjar glida tillbaka. Men sen tror jag också de etablerade demokratierna är det kanske inte så stor risk just att de glider bakåt, men de behöver hjälp att utvecklas så att de blir bättre fungerande demokratier. För även de har fel och brister, och även om de inte har så mycket fel och brister så kan de i alla fall bli bättre på många sätt. Jag tror den här rädslan för man ska säga ett nytt kallt krig eller så hårda liksom, motsättningar mellan demokrati och diktatur, dels tror jag att den är överdriven som ni har. Men sen är det också inte så att det kan också vara en tydlig konflikt mellan demokrati och diktatur i världen, tror inte jag är någonting dåligt. För det betyder att någonting ändrats i världssamfundet bort från den här moralen vi har idag när alla länder är likställda. Och det är den som är grundproblemet i FN. Därför kan FN liksom aldrig reformeras till att bli den perfekt fungerande organisationen, även om den kan göras bra mycket bättre, tror jag. För att den bygger på att ett diktaturiskt land är lika mycket värt i FN-systemet som ett demokratiskt land. Och den behöver man komma bort ifrån, och då behöver man göra konflikten mellan demokrati och diktatur tydlig. Och då menar jag inte att vi ska ha kärnvapen i Lidköping eller så. Men den konflikten i världen, den ändrade moralen de kommande 100 åren behöver ändras, och då behöver vi ha en tydlig konflikt. Ja, apropå kärnvapen i Lidköping då, Jesper. Nej, men det är precis där. Jag är i och för sig inte helt, jag är inte lika säker som du, eller du tycks vara.
på att demokratier aldrig avskaffar sig själva. Du säger att vi har ingen historisk erfarenhet. Nej, men vi har ingen särskilt lång historisk erfarenhet av demokrati överhuvudtaget. Så att exakt vad som händer om 100 år till, det är väl faktiskt ganska svårt att säga. Nya demokratier och i någon mening gamla har ju en tendens att nagga kanten på det som är de demokratiska fri- och rättigheterna. I vilket fall? Det vet vi. Så att orosmål finns det väl. Men det är det här med den hårda linjen. Alltså även om vi bildar ett demokratiernas förbund så finns ju Kina kvar. Och Kina tycker ju att de har rätt till nationell självständighet alldeles oberoende av om FN finns eller inte. Så exakt hur ska lösa ekvationen att intervenera mer i Kina utan att göra Kina argt bara för att demokratiernas förbund finns? Det förstår jag inte riktigt. De blir arga om man har synpunkter på deras demokratiska eller brist på demokratiska utveckling. Vare sig det är FN-systemet eller om det är som demokrati i dialog med en diktatur. Det jag är rädd för är de här gränsländerna just. De är i gråzonen. För de är väldigt viktiga idag. Och de tittar idag väldigt mycket på andra förebilder än de demokratiska staterna. Jag har märkt det i allt från Elfenbenskusten till Etiopien till Eritrea till Burma för den delen, som ändå har haft en demokratisk utveckling men som tittar mer på Kinas politiska modell, tror jag. Jag tror inte att ökad, det blir ökad konfrontation hur man än gör. Det driver inte in de här staterna i gråzonen i den demokratiska fållen. Inte i nuläget i alla fall. Medans Mattias kanske får ta en kommentar så tänkte jag samtidigt öppna upp för publikfrågor. Och då är det så att Benjamin kommer att gå runt med en av mickarna här. Så Kjell och Jesper, ni får dela på micken. Och då tror jag att Fredrik längst bak var först där och sen Kristoffer av här borta. Men Mattias, ville du säga någonting? Bara jättekort som bara så att det blir tydligt. Mitt förslag är inte här att demokratierna ska sluta sig samman och sluta samarbeta med andra länder, med icke-demokratier. Det skriver jag ganska tydligt i rapporten. Självklart måste man fortsätta samarbeta även med icke-demokratierna. Men det ska ske med en mer enad front från demokratiernas sida. Ja, då har vi en publikfråga från Fredrik Segerfeldt. Ja, hej. Jag är författare och debattör. Jag har skrivit en bok som heter FNs spruckna drömmar som jag rekommenderar. Just den här frågan. Alltså, det som jag pratar så mycket om är att FN ger legitimitet till diktaturerna, till massmördarna. Likställighetsprincipen gör att den kinesiska regimen tas på lika stort allvar som den amerikanska. Jag tror det var Jesper som sa Kina, dom. Ja, de tusen som sitter på kongressen, men den miljarden medborgare som är där, det är inte dom. De har inte valt och utsett de här ledarna. De är inte representerade i FN. Det är en liten diktatorisk elit som är representerad i FN. Så att regimen, de som åker till FN, har inte folkets mandat att uttala sig. Deras enda mandat är att de kan utföra en större mängd fysiskt våld på det här territoriet än någon annan. Det är en stor fundamental principiell skillnad. Jag ska vara kort, förlåt. En annan sak är då vi pratar om liksom peer review och sådär. Det är klart att jänkarna skiter i någon säger om Guantanamo. Men om ett enat demokratiernas förbund säger att stäng Guantanamo så blir det nog ganska tungt även för jänkarna. Jag menar att kompistrycket från en klubb av likasinnade skulle bli mycket, mycket starkare och hårdare än vad det är idag. De organisationer som du nämnde, i mitten, OECD, Europarådet, det var ju bara västliga organisationer. Det finns ju ingen global demokratiorganisation. Indien är världens näst största land, det är en demokrati. Sydafrika är en demokrati. Brasilien, 3 av BRICS-länderna är demokratier. Så det här att den globala ekonomiska ordningen skulle tala mot demokratin är inte heller riktigt sant. Ja, jag ska vara tyst nu. Men det finns många andra aspekter och argument. Jag vill bara göra dem på engelska. Det var inte så mycket frågor, mer kommentarer. Förlåt. Jättebra. Är det någon från panelen som... Jesper, en kort kommentar. Nej, men alltså, det är också så att Brasilien och Sydafrika och så där är de länder som idag allra hårdast driver den nationella suveräniteten som princip.
emot USA bland annat. Så att hur de ska övertalas att ingå i ett demokratiernas förbund förstår jag inte heller riktigt i så fall. Det kommer de förstås inte göra. Det är väl kanske snarare risk för att man i så fall driver dem mer i den andra riktningen. Och de får en negativ utveckling i det landet. Jag delar hela din frustration över FN-systemets problem och brister. Men till skillnad från dig tror jag, eller vet jag eftersom jag inte läst din bok, är att jag ändå tror att det faktiskt finns en poäng. Jag tror att världen blir bättre om alla länder kan sitta ner. Och just länder då, det blir ju det. Det finns inget annat sätt att göra det på. Om alla länder faktiskt kan sitta ner och diskutera gemensamma problem. Hela utvecklingen, även demokratiutvecklingen, gynnas i slutändan av det. 1945 hade vi 20 demokratier. Idag har vi 90 demokratier. Det är en ganska bra utveckling. Mm. Jag skulle vilja ha en kort kommentar från Kjell också angående Ryssland och Kina. För det har ju kommit upp lite här och du har ju forskat om Ryssland mycket. Skulle Ryssland se det som en stor provokation om alla demokratierna gick samman och bildade det här nya förbundet? Ja, med den nuvarande ledning så skulle man ju uppfatta det som en provokation förmodligen om man skulle hamna på fel sida om skranket. Alltså man har ju någon slags val i Ryssland också. Så att... Och det illustrerar kanske den här gränsdragningsproblematiken också. Var vi ska placera länder någonstans. För 10 år sedan kanske, eller 15 år sedan, skulle kanske vissa ha placerat Ryssland på den andra sidan skranket. Så att det... Ryssland har ju varit egentligen det land som i första hand har bedrivit inte så mycket kanske en antidemokratisk som en anti-amerikansk allianspolitik. Alltså det här med blockbildningar och som... Där har ju Ryssland tagit initiativet faktiskt i många avseenden till att skapa ett antal samarbetsorganisationer som just exkluderar Ryssland. Exkluderar USA. Och vars syfte egentligen är att minimera USAs inflytande då i Centralasien, i Asien i stort och så vidare. Det är väl, och vad man sen, man har gått ett steg längre kan man säga också, ända sedan slut på 90-talet så började man tala väldigt vitt om en normativ målsättning, nämligen multipolaritet, att man ville att världen skulle bli multipolär, vilket innebär just att den ska decentraliseras i maktfördelningstermer, alltså att USA inte ska kunna vara så inflytelserik runt om i världen. Att USAs systemuppehållande roll i världen när det handlar om både den militära sidan men också olika normer, rättsväsende och andra saker, ekonomiska relationer, att den ska förringas och försvagas. Och där står man ju fortfarande på barrikaderna helt klart. Och vetorätten inom säkerhetsrådet är ju liksom den sista den hävstång som man använder då för att hävda sig. Och för 10 år sedan så var det nästan den enda hävstång man hade då när man var ganska svag. Nu, 2013 var ju Rysslands år. Man tog ju revansch ordentligt på en väldigt massa olika sätt. Man var ordförande i G20 till exempel. Så alla ledande politiker i hela världen var ju tvungna att passera genom Moskva förr eller senare. Så man har placerat sig väldigt centralt i världspolitik under 2013 och Syrienkrisen. Där lyckades man ju verkligen då ta initiativet ifrån amerikanerna till och med nästan kuppartat. Jag tror att vi ska be Mattias om en kort kommentar där. Samtidigt så har man ju sett baltstaterna och många av de forna sovjetländerna gå med i både EU och NATO utan att det har blivit ett tredje världskrig. Ja, precis. Och jag tror att den här... farhågan kring Ryssland och Kina, dels att Ryssland och Kina måste vara med på något sätt för att det ska fungera, det visar ju de här organisationerna som du räknade upp med NATO, OECD, EU och så vidare, att det behöver inte alls finnas med för att det ska fungera. Och att om de blir sura så blir det liksom, så pajar de alltihopa. Det kan de inte göra. Diktaturerna har idag onödigt mycket, eller oförtjänt mycket inflytande eftersom vi har en moral som likställer dem med andra länder. Och om man gradvis ändrar den moralen i världen så kommer deras makt att minska. Så att jag tror inte vi ska vara rädda för Ryssland och Kina på det sättet. De gör det som är i deras intresse och det gör de oavsett vad vi gör. Om de känner att det är vårt intresse att samarbeta mer med andra diktaturer, då kommer de att göra det oavsett om vi har ett demokratins förbund eller inte. Mm. Då har vi en till publikfråga från den unge herren i stickad röd tröja.
Stämmer det fortfarande? Ja. Ja, tack så mycket. Kristoffer heter jag. Kanske ska ställa mig upp. Jag är också medlem i Fria Moderata Studentförbundet. Hej allihopa. Och nu blev det så många kommentarer samtidigt i mitt huvud, så jag ska försöka komma ihåg vilken jag faktiskt skulle ta upp. Men det första jag kan påpeka är att regeringsrätten faktiskt har förklarat att att kommunen inte får förklara sig själva för kärnvapenfria zoner. Så det, då vet vi det. Det finns ett mål från Högsta förvaltningsdomstolen från 1990 som klart uttrycker att det är upp till riksdagen och regeringen. För det andra så tror jag att det jag skulle vilja ta upp var för det första problemet med de säkerhetspolitiska aspekterna i en sån här förvisso väldigt lovad vision. Idag så har vi ett system där i teorin och ganska många gånger i praktiken den enda egentligen legitima våldsanvändning som kan ske internationellt är just den som sanktioneras av FN. Sen finns några andra undantag från våldsförbudet i stadgan också, men det är ju säkerhetsrådet som har sista ordet i väldigt många frågor. Och då är då min ena fundering eller fråga så lite hur ett demokratiernas förbund, ska det också ha våldsmonopol? Och då får vi ju faktiskt ett våldsbipol i så fall. Alltså då får vi ju en situation där det finns flera organisationer, flera internationella organisationer som plötsligt har rätt att använda våld. Och är inte det ett potentiellt problem? Sen så skulle jag också vilja ta upp lite folkrättsliga aspekter. För idag så har vi ett folkrättsligt system som visserligen inte fungerar särskilt bra alla gånger. Och det är jag också medveten om. Jag är bara jurist, så jag kan ju bara reglerna. Liksom. Men vi har ändå ett gäng domstolar till exempel. Vi har en ganska nyinrättad domstol, den permanenta domstolen för internationella brott, som faktiskt har kompetens att ta upp folkmordsbrott och brott mot, kommer också snart att ha kompetens att ta upp brott mot aggressionsförbudet. Är det här system som du i så fall vill nedmontera? Och hur ser du inte att det kommer att skapa väldigt stora säkerhetspolitiska problem om man nedmonterar de här systemen som ändå har funnits ganska länge och som i alla fall i teorin och ganska ofta i praktiken fungerar hyfsat okej? Tack så mycket. Om det är någonting som var oklart så be mig gärna att förtydliga. Det gör jag så gärna. Jättebra frågor. Om vi börjar med det här med att nedmontera. Nej, det tror jag inte. Jag tror att i de här olika organisationerna i världen så ska demokratierna just i största möjliga mån bilda en gemensam uppfattning om hur de här ska reformeras. Är det några som funkar bra så behöver de inte reformeras, men de flesta av dem behöver nog det. Då behöver de flesta organisationer när tiden går så att säga. Ska någon annan ha rätt att sanktionera militära insatser än FNs säkerhetsråd? Ja, jag tycker demokratiernas förbund definitivt bör ha det. Och det är befängt att en grupp länder där vi har permanenta medlemmar med vetorätt som inte är demokratier som ska fatta sådana beslut. Det är naturligtvis demokratierna som bör fatta dessa beslut. Och kan man bara kort lägga till där, jag skriver lite om det i rapporten, men den här frågan i USA är väldigt intressant, så nästan allt hamnar ju i skyttegravar där, inte den här frågan dock. Här finns det både på republikansk sida och demokratisk sida starkt stöd för den här tanken. Just kring det här och kopplat till FN-systemet och så har de haft ett projekt på Princeton med många tunga namn inblandade där man föreslår just ett demokratiernas förbund som har rätt att besluta om militära insatser. För det första är jag tacksam att stå här och diskutera Princeton-projektet. Jag ser precis på väg att bli gästforskare på Chicago Council on Global Affairs och ska ta upp de här frågorna med Ivo Dolder själv, som är en av författarna. Han är en av dem som verkligen förespråkar detta. Precis. Med demokratin. Ja, så jag får fortsätta den diskussionen när jag kommer till Chicago. Ja, det var väldigt utmärkta synpunkter som togs upp här med folkrätten, och jag vill kanske bara i ljuset av de här senaste årens
utveckling inom säkerhetsrådet. Jag har precis varit med och gett ut en bok om NATOs intervention i Libyen och skrev själv ett kapitel just om säkerhetsrådet och hur beslutsfattandet gick till där. Jag är ledsen, men jag tror att de länder som potentiellt skulle kunna ingripa i Syrien skulle hitta en annan ursäkt om du skulle ta ifrån dem just den här ursäkten, att Ryssland och Kina står i vägen. För att det finns så många problem med att intervenera i Syrien. Både hemma vid opinioner och så vidare, men också liksom operativt och logistiskt. Och ja, det finns en väldig massa olika problem. Jag, i den här kapitlet som jag har skrivit om Libyenkrisen, så kallar jag det för a perfect storm. Alltså att det var en väldig massa saker som råkade sammanfalla, inklusive då att Gaddafi var naiv nog och hota rent explicit att utrota invånarna i Benghazi, och då liksom var det ju ganska lätt sen att liksom foga ihop en liten politisk koalition. Men det var ett antal olika saker som var tvungna att sammanfalla för att det skulle ske. Så det ovanliga egentligen är det som hände i Libyen, och det vanliga är det som är Syrien. Men du har helt rätt i att fästa uppmärksamhet på R2P, Responsibility to Protect. Det är en väldigt intressant princip. Jag har själv varit biträdande handledare till en folkrättsavhandling faktiskt om R2P, som är en väldigt intressant princip, just för att den å ena sidan förstärker suveränitetsansvaret. Alltså de ansvariga suveräna länder har ansvaret för att inte begås självmord. Folkmord. Lång dag idag. Folkmord eller massförbrytelser mot befolkningen i de territorier som de kontrollerar. Men lever de inte upp till det, då har de avhänt sig den rätten och den suveräniteten. Och då går alltså säkerhetsrådet in eller någon annan. Och det finns ju alltid möjligheten. Man ska inte stirra sig blind på det här med säkerhetsrådet och den här mekanismen som finns där. Det finns alltid en möjlighet för goda krafter, som i fallet Kosovo. Vissa hävdar då i fallet Irak, där vi kanske lite mer skeptiska, att gå runt säkerhetsrådets process och säga det här är någonting som vi måste göra, för det här är vad som står i FN-fördraget, och det här är vad vi som människor och som mänsklighet måste. Då är alltså bevisbördan mycket högre. Men det går att göra det. Det finns historiska exempel och det. Så att jag vill hävda att det är inom ramen för det nuvarande systemet också finns möjligheter att göra ganska mycket saker. Men i fallet Syrien till exempel så tror jag inte det finns den politiska viljan alls. Jesper? Nej, jag håller med om din analys här. Och jag tillhör ju de som faktiskt... Jag tycker att de som hävdar att FN-stadgan och därmed vetorätten alltid måste följas har fel. De kan inte ens för sig själva försvara den ståndpunkten. Det finns alltid en gräns för alla människor när övergreppen blir så stora att ingen lag i världen hindrar oss från att bryta mot den. Så är det. Alltså, skulle någon placera in 7 miljoner människor i ett koncentrationsläger idag, då skulle ingen hävda att man inte fick ingripa. Bara för att ett land i säkerhetsrådet sa att man inte fick det. Så det finns tillfällen när det finns skäl att Kosovo är ett sånt, till exempel. Det tycker jag också. Men att bilda en organisation som i sina stadgar skriver in att man tänker ta sig rätten att bryta mot FN-stadgan, det är detsamma som att skjuta FN i sank. Det är en skillnad där. Att bryta mot det när det behövs, eller att säga att vi tar oss rätten att göra det när vi vill. Det är två helt olika saker. Efter att USA tog sig rätten att göra det när man vill, så har ju skepsisen från andra länder mot Responsibility to Protect blivit mycket större. Så att jag tror det som kan vara som en varnande exempel. Du nämnde också Haag, vilket är intressant, brottmålsdomstolen. Jag är ingen expert på den, men om jag inte har helt fel så är det så att det är de länder som har skrivit under på den som också kan få människor åtalade där. USA kan aldrig få någon åtalad där eftersom att man inte är med i brottmålsdomstolen. FN har det, men de som inte har skrivit under den, de skiter i huvudsak i den. Ja, jag är rädd för att det skulle bli en för så med Demokratiernas förbund också. Jättebra. Har vi några fler publikfrågor? För vi hade från herren i grott här framme. Benjamin, om du skulle vilja. Jag heter Leif, gammal statsvetare.
Jag vill börja med att jag känner en semantisk oklarhet i det här, i demokratibegreppet. Om Mattias och jag pratar om demokrati med östgötar så vet vi att vi tycker likadant. Det gör förmodligen smålänningarna och resten av Sverige. Men om vi säger att kärnan i demokrati, det är rätten att vara uppkäftig och ha en avvikande uppfattning. Och sen kommer en bit ner på listan allmän och lika rösträtt. Så säger Putin tvärtom och säger att ja, men vi har ju allmän och lika rösträtt. Vi måste vara en demokrati. Att vi inte tillåter att folk har en avvikande mening, ja, det är ju annat. Och FN har ju gjort det misstaget att när man bildades på goda grunder så blev det en slags opt-out-organisation. Alla var med som inte ville stiga utanför. Och sen har man då suddat ut det här eller spett ut det ännu mer genom att enas om en rättighetsförklaring som blir längre och längre. Och det betyder att även skurkstater kan säga att ja, men vi följer ju 3/4 ungefär av de där önskemålen. Vi måste väl då kvala in i det här. EU valde 15 år senare en annan modell, att vara lite tuffare med inträdeskraven. Problemen var bara att några av de stora bröt dem ganska kvickt och gjorde mos av det hela. Och då kom man fram till den fråga jag skulle vilja ställa framförallt till Mattias. Finns det möjligen, om vi tänker på Sverige och skandalerna här på min gamla marknad på börsen, en möjlighet att ägna sig åt det man kallar goldplating? Alltså att de som sköter sig bättre än genomsnittet bildar en elitklubb som inte utesluter de andra, för att om de sköter sig lika bra så får de vara med där. Och då skulle man naturligtvis kunna definiera det här kring demokratins 10 Guds bud och inte 100-listan som är för utsuddad. Och därmed göra det attraktivt att vara med. Sen får vi diskutera naturligtvis vilken makt en sån organisation ska ha. För makten är ju tyvärr oftast nationell. Och om de nationella intressena som ni har sagt är tillräckligt starka så kör man över det här man har lovat. Det blir lite som Hasse Alfredsson, polygamisten så att säga. Man anpassar budskapet efter marknaden. Mattias, en avslutande kommentar. Ja. Jag tror att problemet om man skulle ta en sån oerhört liksom, tuff definition av demokrati, att man liksom måste ha varit demokrati ganska länge och så vidare, då skulle det bli det vanliga gänget, så att säga, de som redan har NATO, OECD och ja, så vidare. Då har du kanske 25-30 länder och då... Då blir det den här lilla rikemansklubben i väst i huvudsak som jag är rädd för, och då får det inte den påverkan. Ivo Dolder och James Lindsay som har skrivit en hel del om detta, de pratar om ungefär ett 60-tal länder, och det, upp till där kommer man faktiskt även med en ganska tuff definition, en ganska hårda krav på det hela. Men sen ska jag säga just EUs anslutningsprocess är ganska bra i många delar, att man kan liksom bli kandidatland, man går igenom en lång process in i det hela. Jag skulle vilja se något liknande för demokratiernas förbund, men att det är mycket tuffare också om man sedan börjar bryta mot det hela. Och det är det som jag nämnde kort, den här oberoende revisionen tror jag skulle få en stor aspekt, att det inte är politiska förhandlingar som avgör i slutändan, för då kan det bli lite hur som helst. Ja, då skulle jag be att få tacka Mattias Sundin, Kjell Engelbrekt och Jesper Bengtsson för ett alldeles utmärkt samtal. Och rapporten finns som sagt i sin helhet att läsa på Timbros hemsida.